Det var materia här nere. Fortification materia. Ja, men då jag trodde du såg ut att vara en staty, men det var en materia nere. Ja. Väldigt stämningsfullt här, musikmässigt valet. Skönt att det inte var supersvårt eller supersekt eller något sånt där. The history of the Vale is intertwined with the Geen. For they first came to these lands many millennia ago. This sanctuary is proof of their persistence. For it was built to ensure that they never escaped. But if they were sealed away thousands of years ago, how'd they break out and attack the Vale? That I cannot answer. Only the Geen themselves could. But enough about them. You are here to learn about yourself, Malaki. Mm-hmm. This case to find own self between our world and that of the Geen. It was vital to them and their plans. Were the Geen to seize control of it, the canyon would be doomed. And the people. When the Geen moved against us yet again, a certain watcher recalled this vulnerability. Huh? Since time was of the essence, he entered the cave without reinforcements. As he had feared, it was teeming with Geen, ready to descend upon the village. Determined to protect the Vale, he pounced from one foe to the next, felling all who dared oppose him. Hold on, if there was a watcher who single-handedly saved the canyon, how come I've never heard of that? Because was he your father? You should focus on your own struggles with the Geen. Their malice grows more potent. Jag vill inte missa någonting, för det här är säkert så här ställen man bara kan komma till en gång. Easy. Bra musik här. Weakness. Ice. To become pressurized. Vi kör bara på. Jag kör precis så som vi förut här, så bara... Blev han immun där, eller? Där har vi den lilla kistan.
Visst att det skulle finnas en lila kista. Jag garanterar att det är till Nanaki också här. Den trudelutten har man för lite i det här spelet. Var det inte här uppe vi var, eller? Ah, man kunde gena. Buskigt. Här ska vi inte gena. Ska vi besegra allt och lite till? Nanakis vapen. Ja, ha det bra, minusmannen. Simma lugnt. Bazooka! Syns imorgon. Ha det fantastiskt bra. Ta hand om dig. Ryggen, det är inte att leka med. Strike two or more enemies. Lite svagare attack på. Men det är mer materia. Vi måste ju börja, han använder den här. Vi måste ju börja använda bonus rounds. Samma som här, Golden Collar. Vi måste börja använda... Var det Watcher Respite? Var det så den var? Deras bonusattacker där som kopplar till vapnen så vi kan levela upp vapnen om man säger så. So how are we supposed to open this thing? How indeed? And here's Nanaki. Okej, här ser det ut att bli combat. Yes. Kom den igen. Började vi levela upp. Vad skulle vi använda? Vi skulle använda Watcher Spy. Activate when Vengeance Gorge is full. Då ska vi göra det då. Men eftersom de andra är känsliga mot Cure så vill vi inte använda så mycket MP. Du. Är det här rätt väg? Vi har en väg. Det betyder att då är det rätt väg om vi har en väg. Kanske ska jag göra det i varje fight, inte bara när jag känner för det eller kommer ihåg det.
Går den här på tid nu eller? Nej. Hade jag förstått om den hade åkt tillbaka också så här. Tick, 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 tick. Det här är bara en potentiell shortcut. Ringer vi här. Avengers mode is full. Nu är jag med. Jag är ju så jävla. Hallå? Jag vet inte om jag gör rätt där. Okej, Barrett, jo men det stiger där också. Någonting rätt gör. Bara kör på. Där kom det, to broken fastener. Här ska vi, såg ju på en gång att vi skulle ha en. Så! Det var så mycket potions att använda så vi bara gödsla på här. Jag tänkte att jag pressar ena här så att vi kanske blir av med en. Här. Och en antar att ena är död här nu. Va? Okej, jag verkar bara dodge allting så att det. Aha, nästan där nu. Bloodfire. Ja, han var dog på första träffen. Mm. Du. Ability. Vi kommer upp här, ja.
Ser ut som att vi ska vrida någonting här. Nej, vi ska dra någonting. Spännande. Det ser ut att vara en shortcut. Yeah, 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 yeah. Too many. Ouch! Boochie, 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 boochie. Oh, oh, bro. Get it. Nästan. En borta, bra, vi till. Wow! Jag måste läsa på hur jag ska göra för att använda. Jag levlade upp Ferrets. Och Reds också levlat upp henne, bra. 120 attack power, det är klart att vi måste köra klar den vidare, vi kan inte byta så här. Men bra, då har vi koll på läget, då har vi i alla fall levlat upp vapnet vi spelar med. Kan vi hitta materia här där bara Nanaki kom upp? Kan ju vara värt att börja kolla upp såna här hur materian funkar ordentligt, det har ju inte jag gjort. Massa lådor, klättra upp. This reminds me of those altars. Yeah. Dust, doesn't it? There is a similarity, yes. But this sanctum is much more ancient and serves a rather different purpose. The altars we came upon before were built to imprison the king. This, however, was built to provide the Sidra with a means to commune with them. Commune with them? Why would the Sidra do that? The Gi were the enemy. Good and evil friend and foe. Dichotomy is not set in stone, as beautiful as the winds. But for now, Anaki, let us concentrate on the matter at hand, clearing a path to the truth. Mhm, men nu ska vi bara springa ner här först. Where'd you run off to? Där. Jag såg att det fanns massa lådor här där vi. Du bara Barrett upp och bara rakt ner. Muggle metal.
Låt som någonting gå tillbaka om jag ska hjälpa dig. Och här, det var vattenfallet här bak som bara lät. Där. Good doggy doggy. Okej, okay, jag bara... var sista gaten? Jag tänker att det potentiellt kan vara en bossfight här framme. Eftersom nu står inga gubbar där. Och därför tänker jag runda av det här ikväll. En liten cliffhanger till imorgon. Save, load, save. 69 timmar. Och sen innan jag glömmer bort det här också ska vi ju då puff. Till att vi maxar upp våra healing. Så då. Vi har rundat av där nu allesammans. Sen fortsätter vi härifrån morgon med. Det har inte varit direkt svårt spel om man säger så. Det är Final Fantasy är mer en upplevelse än en utmaning om man säger så. Så ni får ha det bra allesammans så syns vi. Det gör vi. Game on allesammans, game on. Game on.